Per, vad roligt att vara här på EFSOs huvudkontor i Stockholm. Välkommen hit. Tack. För de som inte vet vem du är, kan du berätta, vem är du? Ja, mitt namn är Per Finnamar. Jag jobbar idag som partner på EFSO. Har en lång inköpsbakgrund där jag bland annat jobbat för PricewaterhouseCoopers och Capgemini och IBX. Medan sedan 2014 då så jobbar jag på EFSO och framförallt har jag väl en lång bakgrund inom kategoristyrning och inköpsoutsourcing och inköpsverktyg. Och det är kategoristyrning och outsourcing av kategoristyrning jag är här för att prata med dig om idag. Kan du berätta, hur ser utbredningen av kategoristyrt inköp ut i Sverige? Mm. Ja, det är en bra fråga faktiskt. Man skulle kunna hävda så här att kategoristyrning introducerades väl någonstans under 80-talet, framförallt inom bilindustrin. Några skulle kanske till och med hävda i slutet av 70-talet. Men framförallt på direktmaterialsidan. Så det är ingen nytt så. Men det har spritt sig till andra branscher och det har spritt sig in på indirekt sidan. Tittar man lite generellt så där på Inköpssverige eller Inköpsnorden så är det ju många företag som har gjort ansatser till att etablera kategoristyrning. Men få har kommit hela vägen. Och det är två vitala komponenter. Det ena är ju att ha en metodik, en kategoristyrningsmetodik. Och det andra är ju att organisera sig för att möta kunskap med kunskap på de leverantörsmarknader som man väljer ut. Och att få till båda de här bitarna är ganska svårt, framförallt på indirektsidan. Direktsidan funkar det, därför där har man ofta större fokus, mer folk, mer större budget, större inköpsbudget. Men på indirektsidan så är det svårare. Och varför är det svårare? Ja, det är svårare framförallt då för att både det faktum att det är mindre spänd i det området, så du kan inte ha lika mycket resurser på området. Och kategoristyrning per se betyder ju att du bygger upp kunskap runt varje kategori och ska möta det med leverantörsmarknaderna. Och du har helt enkelt inte möjlighet att ha tillräckligt mycket folk för att möta varje leverantörsmarknad med den kompetensen. Och EFSO, som du nämnde, ni har ju jobbat i många år med att hjälpa företaget att utveckla en kategoristyrningsmetodik och organisation. Men nu har du kommit in på EFSO och ni har också precis släppt ett white paper om outsourcing av kategoristyrning. Varför då? Varför har ni släppt ett sånt white paper? Ja, alltså det finns väldigt lite skrivet av svenska aktörer på svenska om det här området. Kanske inte så konstigt i och med att det är förhållandevis nytt, en ny företeelse i Norden. Alltså outsourcing och kategoristyrning, eller om vi börjar med outsourcing av affärsprocesser, är ju inte speciellt nytt. Det har man ju hållit på med mer än 10 år, kanske drygt 15 år. Kanske ännu mer vissa delar av världen. Men framförallt har det varit transaktionella processer som accounts payable eller som vissa HR-processer. Men på senare tid så har man ju också gått mer mot vissa mer då strategiska processer, som till exempel kategoristyrning. Och det har ju hänt en del i Sverige. Både Sandvik och Scania till exempel gick ju in i stora affärsprocess outsourcing arrangemang här under 2014. Så att det är en marknad som är på frammarsch. Vi märker att det finns mycket frågor om det. Så att vi kände då att i och med att vi sitter på erfarenhet runt det här, jag själv har då jobbat sedan 2010 i USA med just outsourcing av kategoristyrning till stora kunder. Och vi har gjort en studie, en intervjustudie runt det här. Så vi kände väl lite grann att vi ville dela med oss av våran syn på vad outsourcing av kategoristyrning är för någonting. Vad man ska tänka på. Vad man ska undvika för fallgropar. Hur man ska värdera det här. Vad det kan göra för en. Och vi vill skriva det på svenska helt enkelt. För det finns så mycket amerikansk litteratur om det här. Men väldigt lite svensk litteratur som utgår från en svensk miljö. Och inte mer sagt att det är något fel på den amerikanska. Men jag tycker det kan vara ett bra komplement. Därför skrev vi den här white paperet. Och vad är outsourcing av kategoristyrning? Ja, vad det innebär för någonting, det är att man helt enkelt tar över för ett antal kategorier. Kanske alla indirekta eller indirekt och visst
visst direkt till och med ibland. Man tar över livscykeln av de kategorierna helt enkelt. Från idégenerering, hela vägen genom genomförande, implementering, uppföljning. Och att man helt enkelt tar livscykelansvaret för de kategorierna. Att se till att man har lyckats utveckla dem både strukturellt men också att leverera ett bra business case på dem. Du nämnde att ni gjorde en intervjustudie mot inköpschefer då, misstänker jag. Vad sa de? Vad var deras reaktioner? Ja, man märker att det här är någonting som man börjar prata om. Men man märker också att det är någonting som, alltså, många har svårt att förhålla sig till vad det här är för någonting än. Det är så pass nytt. Det finns ett antal sådana här engagemang i Sverige redan idag. Men man märker att det är någonting där inköpscheferna trevar lite grann. Man vet inte exakt vad det är för någonting. Man funderar på vad man ska göra med det. Så att jag tror att det finns lite kunskapsgap där helt enkelt som behöver fyllas. Och hur ska man förhålla sig då till tanken av vad den här typen av outsourcing innebär? Är det en quick fix? Är det en snabb kostnadsreduktion, kostnadskatt som det handlar om? Ja, men det är en jättebra fråga. Jag tycker det är väldigt viktigt att poängtera att det här är ju inte en quick fix. Det här är ju ett långsiktigt strategiskt val man gör. Att gå in i ett kategoristyrnings outsourcing arrangemang, det ska man göra på minst 3 års basis. De kunder som jag har jobbat med har varit 3 år längre. Den längsta jag har jobbat med själv är idag 14 år gammal och fortfarande med samma arrangemang. Så nej, jag tycker inte det är en quick fix. Däremot så är det ju en leveransmodell som gör att du får förhållandevis snabba pengar tillbaka och den täcker ju din kost. Vi brukar prata om mellan 3 och 5 gånger pengarna beroende på hur din spend ser ut. Och när jag säger 3 och 5 gånger pengarna, då menar jag alltså att 3 till 5 gånger så mycket som leverantören, alltså som leverantören kostnar, ska du få tillbaka i inköpsbesparingar. Realiserade inköpsbesparingar, det vill säga faktiska besparingar, inte bara kontrakterade. Du har ju jobbat i en rad andra länder med den här typen av outsourcing. Kan du berätta något om vad som sker där och vilka länder det handlar om? Hur ser utvecklingen ut där? Mm. Jag har jobbat i Australien och England och USA med den här typen av frågor. Och det som är symptomatiskt är ju det att USA ligger ju främst helt enkelt. Och anledningen att man gör det, enligt min erfarenhet, är ju det att man är lite mer riskbenägen i USA. Det är en väldigt hård konkurrens på den marknaden. Man är beredd att ta lite mer risk för att erhålla marknadsandelar. Och det man ser då på den här marknaden, det är exempel just som vi sa, kategoristyrd outsourcing specifikt då. Så i USA är det en jätteindustri. Det finns företag där som managerar $28 miljarder för sin tredje part. Så det är klart att det här är en stor industri där borta. Så man har anammat det här sättet att komplettera sin inköpsfunktion. Det som också skiljer, tycker jag då, väldigt mycket, framförallt i amerikanska marknaden och den svenska, det är nyttjandet av inköpsteknologi i form av e-sourcing, i form av e-procurement, omvända auktioner etc. Man nyttjar det mer frekvent till fler kategorier och till bättre resultat, skulle jag påstå. Vi inledde med att konstatera att kategoristyrt inköp är relativt väl utbrett, och men i lite olika hög grad i Sverige och Norden. Kan du resonera lite kring vad är det för typ av företag och vilken status på deras kategoristyrning ska ett företag ha för att så att säga ta det här nästa steget, för att sätta sig ner och fundera på, är det här någonting för oss? Jag säger så här, att det behövs, man behöver inte nå någon viss mognadsgrad egentligen. Det är inte så att vi har nått hit och nu kan vi outsourca. Tittar man på mycket av de mer transaktionella processerna, man brukar prata om skit in, skit ut och sådär, det är inte så att i det här fallet man behöver liksom nått en viss mognadsgrad. Det är mer att man har bestämt sig att det här vill jag göra. Så att
jag tycker nog att om man tittar på vad som behöver finnas på plats, så är data en viktig faktor. En annan är öppenhet mot konceptet som sådan. Och sen tycker jag också helt enkelt att det är bra såklart att lära sig att förstå grunderna och hur det fungerar. För att du ska ändå managera outsourcing-arrangemanget. Så att, att förstå vad inköp är för någonting och hur du arbetar med det, det är essentiellt. Men det gör de flesta organisationerna. Så att, jag vill påstå att det är inte så jättestora trösklar för att pröva på det här konceptet. Men det handlar mer om att bestämma sig för att jag vill göra det. Och varför vill jag göra det? Svaret på den frågan i många fall ska ju vara helt enkelt att jag kanske inte har lyckats införa kategoristyrning på ett bra sätt i min indirekta inköpsorganisation. Jag vill ställa ett högre fokus på mitt direktmaterialsinköp, men jag vill inte lämna kvar de potentiella besparingar som finns inom det indirekta inköpet. Då är det ett väldigt bra komplement att plocka in en part som långsiktigt över 3, 5, 7 år tar ansvar för livscykeln för kategoristyrning på det indirekta och vissa angränsade områden. Så tycker jag. Mm. Om du nu slutligen blickar framåt ett gäng år och blickar ut och kanske också över den svenska landsgränserna mot övriga Norden, Sverige och övriga Norden, vad förväntar du dig kommer ske inom inköpsområdet de kommande åren? Alltså jag tror kategoristyrning, både alltså att genomföra kategoristyrning som sådant, kommer att fortsätta ha en stor närvaro. Jag tror också att outsourcing och kategoristyrning kommer få en signifikant impact i Sverige också. Jag tycker ett bra exempel på det. Jag var ju på er konferens här förra året på våren. Då fanns det 4 stycken roundtables som var mellan 5 och 10 personer på varje roundtable, som bara var fokuserat på outsourcing och kategoristyrning. Innan jag flyttade till USA 2009 så var jag på en motsvarande seminarium. Då nämndes det inte överhuvudtaget. Så över de sista 5 åren har ju någonting verkligen skett i Sverige, helt klart. Så jag tror att det kommer definitivt att vara inom de närmaste 5 åren en trend som vi kommer se mer av. Jag tror också att vi kommer se mer hända inom inköpsteknologiområdet. Jag tror att leverantörsmarknaden är definitivt redo, för de har varit redo länge. Jag tror det beror mer på köparsidan. Jag tror att vi ser en föryngringsprocess också inom våra strategiska inköpare. Vi jobbar ju mycket med rekryteringen inom FSO. Det flödar in nya, välutbildade, ambitiösa, unga folk som vill jobba inom inköp. Det tycker jag är jättekul, för inköp kan man göra en skillnad. Så att jag tror vi kommer att se ett ökat generationsväxling nästan. Väldigt mycket unga människor kommer in på inköpssidan, tror jag. Jag tror också att vi kommer fortsätta att se den här trenden av att mer och mer kommer att ske med stöd av externa organisationer. Tittar vi i de anglosaxiska länderna till exempel då, så någonstans runt 30%, 20-30% av arbetsstyrkan är ju idag variabel. I Sverige är den här siffran väsentligt lägre. Jag tror att den här trenden kommer fortsätta, och jag tror att vi kommer se en större del variabel. Men med det sagt så tror jag också att vi pratar mycket om outsourcing, och vi pratar mycket om att jobb flyttas till lågkostnadsländer. Jag tror att vi inom inte allt för lång framtid också kommer se mer trender av att man inte flyttar saker utanför nationsgränsen, utan man flyttar saker till andra delar av Sverige, nära universitet, men i sådana bygder där löneläget är något lägre än kanske Stockholm och Öresundsregionen och Göteborgsregionen. Så jag tror att det finns ett antal sådana saker som vi kommer se mer av i de närmaste åren. Och det är delvis trender som kommer från andra delar av världen, men också saker som har mer med både makro politiska läget att göra. Vi ser fram emot att se hur utvecklingen kommer att fortsätta. Tusen tack. Tack så mycket.